Välkommen till Vilka grunder slår slaget? Vi har en minst sagt stor övertro till förberedelserna, alltså stans, grepp, sikte, som gör att vi hamnar i återvändsgränder som inte är så roliga. Det är inte förberedelserna som slår slaget, och jag ska förklara vad jag menar. Jag försöker få alla att ha sunda grunder. Och vad menar jag med sunda grunder? Ja, det viktigaste för mig är balans. Att vi har en balans när vi står, så att vi inte håller på att falla framåt eller falla bakåt. Vi har en, vad jag tycker, neutral siktriktning. Alltså att vi inte står stängt. Vi står från rakt till lite öppet. Där har jag märkt att de flesta kan slå väldigt, väldigt bra slag. Och vi har inte ett grepp där jag ser alla knogar på den främre handen. För då är det ganska svårt att slå vettiga slag. Jag har gjort många försvagningar i greppet på den främre handen. Men jag har nog inte stärkt något grepp i år överhuvudtaget. Jag har inte behövt. Det är sunda grunder tycker jag. Vettigt grepp, bra balans och ett hyfsat sikte. Det viktiga är att man gör ungefär samma hela tiden. Men vad menar jag då med att grunderna inte slår slaget? Ja, tyvärr är det ju så. Ganska många. När de slår ut i skogen med en slice som skruvar sig 40 meter så tror de att de stod 40 meter siktande ut i skogen. Men så är det ju inte. Vi måste ju förstå att grunderna, hur jag än står, jag har samma stans två slag. Det ena slaget kommer jag ta in, slå ut. Fick ett slag som jag är ganska van vid. Liten drå. Ta samma grunder igen. Härifrån. Huggande hälften så kort halv slice med en järnsjua. Tittar vi på torvan så, ja, golfbanägaren är ju inte så nöjd med den ena av dem. Så från samma utgångspunkt så kan jag genomföra väldigt många olika svingar. Så när ni tar lektioner, ställ inte bara frågan om hur ni förbereder er. För det finns ju grunder, jag tycker det finns väldigt mycket grunder i hur vi också gör i slaget. Alltså grunder i slaget. Till exempel så måste vi välja mellan, precis som vi måste välja mycket saker i golf. Vi måste välja, vill jag slå fade eller drå? Alltså vilken skruv vill jag ha? Jag föredrar drå. Det innebär att jag behöver lära mig att trycka med den bakre handen. Det heter på engelska push, drå. Tryck, skruva tillbaka. Den andra vägen om jag vill slå en fade. Då är det alltså tvärtom. Då ska jag dra och skruva den tillbaka. Så då drar jag klubban inåt. Och där måste jag välja. Så grunden där, kraftkällan för mig. Är tryck. Jag trycker klubban utåt. Därefter sen. Jätteviktigt att veta vad tån tar vägen. Jag kan ju slå från samma utgångspunkt. Kan jag vrida tån höger. Slå den höger. Vrida tån vänster. Slå den vänster. Och få tån att jobba lite mer uppåt. Och så slår jag rakt. Så vi har en grund i avslutet. Vad är det jag försöker göra där? Så fall inte i den där mycket djupa gropen och tro att allting beror på grepp, sikte och stans. För det gör det inte. Svingen är ju det som gör att slaget blir vad det blir. Vad gör vi när ni startar klubban? Vad gör ni hela vägen upp och hela vägen tillbaka? Bollen har ju inte ens en aning om ni står på huvudet eller fötterna. Den reagerar ju bara på vad den här gör. Så igen, står vi någorlunda okej, framförallt den viktigaste biten är balans, så kommer vi kunna prestera vettiga slag. Fastna inte i grunderna för hur vi förbereder oss. Ta också in vad är grundläggande för att du ska kunna slå ett slag. Jo, vissa val måste du göra. Följer du min kanal så kommer jag ju helt klart att försöka få dig att trycka fram slag. Då kommer vi få mycket putta-på-effekt på klubban.
Och jag tror att du kommer slå lite längre än vad du gjort tidigare. Helt beroende självklart på var du kommer ifrån. Men det finns olika grunder. Förstå dem, lek med dem, så kommer det här att bli bättre. Men igen, fastna inte i att bara förbereda dig. Du behöver också förstå vad du gör med klubban. Lycka till!